Hej och välkommen till en ny vlogg, ska ni vara? Hej! Vi är i Lommel. Det är tisdag. Vi är i Lommel. Det är dags att köra motocross, motorcykel. Ja, ut och köra nu då. Ja, min... Du är redo? Jag får börja köra nu om jag vill. Gör då. Banan är slät. Hur många svenskar är? En i alla fall. Kör! Klar nu. Och det är så varmt. Det är skönt. Nej. Jo. Vi säger god morgon från Belgien. God morgon. Vad gör du för något? Pannkaksfrukost. Pannkaksbrulle. Såklart. Såklart. Ja. Vad gött ju. Det blev ingen mer filmer igår. Nej. Vi glömde av det kan man säga. Nej, men ibland blir det så att man inte tar med sig kameran. Och då blir det inget. Mm, men vi var bada. Ja, handla lite mat. Jag har börjat känt att någonting i lördags blev hände någonting med ett revben. Jag har så sjukt ont när jag gör vad som helst, typ hostar, pratar. Men igår gick det och köra bra, men det gör ont efteråt, så vi får se vad det är, men ska nog gå och köra i alla fall. Tanken är nu att vi ska typ chilla idag och sen imorgon dra oss mot Tjeckien. Så vi får se lite vad som händer idag. Mums! Mm, vad säger du om den här frukosten? Det är gott. Det är gott.